Kokkola, or Karleby in Swedish, is a modern thriving town located in western Finland on the Gulf of Bothnia. It has an interesting history too, as the old town Neristan still shows. Finland was part of the expanding Swedish Empire. In the 17th century, King Gustav II Adolf wanted to strengthen trade. Karleby, with its strategic location and navigable river, became a town in 1620. And there is now growing interest in tracing the history of the town. I met up with Lars Strang, who was born in Karleby. He's now returned to do some research because he's writing a historical novel set in the town. As I was also born in Karleby, I'm excited to find out more about my hometown. Du skriver en bok som utspelar sig i Karleby på 1600-talet. Kan du berätta lite om boken? Det kan jag göra, ja. Boken är förlagd till en tid 1650-1655. Händer att ett nytt krig var på gång, och det väckte då oro även så långt borta som i gamla Karleby. Här så började det hända olika saker. Man började fundera, vem är det som ska dra ut i krig? Och här har vi då huvudpersonen i den här romanen som känner sig ganska säker eftersom han är då en smed. Och en smed säger man att... But as ever, fate has other things in store. Anders Smed can't settle down to life in Gamla Karleby with his beloved as he'd hoped. Instead, he's recruited to the Swedish army and goes off to fight wars in Europe. The book centres around life in Gamla Karleby, with all its trials and tribulations, and also on Anders' adventures in Europe. And what was Gamla Karleby like in the 17th century? It was a small town of about 400 inhabitants, situated on the town strait and surrounded by a wooden fence. Farmers from the surrounding countryside had to bring in their goods to sell. Anything leaving or entering the town was checked and taxes had to be paid. The town sounds very different from today. Näissä on, että nämä kaupungithan oli, nehän ei oikeastaan niin ole sitä, mitä me nykyään ajatellaan kaupungin. Nehän oli vain sitä, että siirretään tietyt ihmiset ja pannaan ne, annetaan niille oikeus käydä kauppaa ja pannaan ne sinne aidan sisälle. Tänähän tuli kyllä niin kuin jotain Ruotsista tai rikkaampia porvareita Ruotsin puolelta. Nämähän oli maaseudulta vähän niin varakkaampia talonpoikia tai sitten ihan palvelusväkeähän tarvittiin myös. Joo. The idea behind the fence was to impose total control over commerce. In the 17th century, ships were able to sail right into the town. Storehouses of the burghers were in the middle of the strait, where ships were loaded, and the pack house, customs clearinghouse, was also here. As always, people were inventive and at times bypassing regulations, probably slipping through gaps in the fence, not always using the 3 official gates, and perhaps doing the odd bit of smuggling. Local historian Ole Granholm tells us a story about this. It also shows us the rivalry and good-humoured banter that has always existed between the local communities. Direkt så då hade ett svin en sån där käs, en kyrksläda från där jag hade bäddat ner det här svinet som någon person ska det här. Kom det in till stan och då hade en nedervetebo som de har i släda, men då det här nog inte ser någon en nedervetebo så det men man försöker på alltså sätt för att det var ju hård kontroll över vad allt skulle rapporteras till folket. How would Anders Smed, Lars' fictional blacksmith,
have lived at this time. He worked in his father's smithy, while his beloved worked as a maid. Och det här husen var ju gråa hus säkert. Värttak eller oss eller nevertak. Lars continues to paint a picture of the living conditions at the time. Det var då timrade stockstugor. Man har sällan någon stengrund utan man timrade direkt då på den här sumpiga, fuktiga marken. Man hade i allmänhet då en stor stuga, man kom in genom dörren till förrummet till själva huvudrummet. I det utrymmet så där fanns det då en spis med en skorsten. På den gårdsplanen så där rymdes då i det här fallet då en smedja som var då längs ena tomtgränsen. Och sen fanns det då ett skjut där man förvarade hästkärra och en släde. Och sen hade man ofta en ko eller en gris, troligtvis också då längst bort i hörnet av trädet. Och bakom det då en sån här dynghög dit man då kastade allt. Seija Jonsson, research assistant at KH Renlund Museum in Karleby, proved to be a mine of information regarding everyday life in the 17th century. Man var tvungen att klä på sig flera kjolar för att hålla på vintern. Hur fick hon under dagarna att gå åt sen då? Hon spann och hon vävde. Och städa och för att hålla stugan varm, så det var säkert hennes jobb. Och hon tvättade kläder, men det fanns säkert någon bastu där att hon kunde då värma vatten. The present church is the third one in the same location. A small wooden church was built in 1654. Many people would have travelled to a larger stone church in a nearby village, then called Karleby. Religion played an important role in people's lives. Se kollektiivin paine on paljon voimakkaampi varmaan kuin nykyään, niin kuin sanotaan. Siinä seurakunnassa ja teet niin kuin kuuluu tehdä. Mutta että se on niin kuin oletettavissa, että tämmöiset niin kuin taikausko ja tämmöinen, niin se on hyvin voimakasta niin kuin sekin, että se kirkon, sehän on ollut tämmöistä kamppailua niin kuin koko ajan ja kirkon toimesta, että se kuri ja tämä, niin se on aika työ pitää ihmisiä niin kuin kurissa. Ole Granholm gave us a surprising lead in our investigations. Ja, men då kan du ju lite se den här Forastkyrkan som de har uppfört nu i Kronoby. Den är ju byggd på tankegången 1600-tals. Ja, så. Så den följer riktigt de här ritningarna som fanns då. Du kan ta kontakt med Håkan Wikström. Han var historielärare. Vår gamla Det var historielärare. hissalärare. Ja. We soon managed to make contact with Håkan Wikström and realized he's still passionate about his subject and very active with local history. Jo Lasse, här står vi nu i nyinvigda Porraskapellet. Försökt återskapa en oerhört viktig institution. Jag tror att, med bestämdhet att det var här kristendomen fick sitt första fotfäste i bygden. Ska vi ta den tredje frågan ännu, och det gäller ju då det här hospitalet. Det började sin verksamhet 1631. Jaha, bra. Och verksamheten pågick i 210 år. Det började med en spetälska koloni. Men sen när rekryteringen av spetälska av någon märklig anledning avtar under 1600-talet, så hade man börjat ta emot andra olycksdrabbade människor som till exempel blinda, gravt rörelsehindrade och framförallt mentalsjuka, sinnessvaga. På den tiden talade man om dårar helt enkelt. Är det något annat som du måste beakta när du skriver om 1600-talet i motsats till moderna Karleby? Det finns ganska mycket man måste beakta, och jag tror att sånt är ganska lätt att beakta, som landhöjningen. Jag tror att Because of the Ice Age,
there is a marked uplift of the land. Since the 1600s, the land has risen by about 2.7 meters. The strait was several hundred meters wide, and ships could sail right into the town. As Anders Smed lived on Strandgatan, then just a muddy path, Lars needed to make sure he got the position of the house right. The land lift is shown clearly by Karleby Church. Så finns det sån här pelare, korta, kanske meter höga. Så där kan man se olika årtal var landhöjningen har gått. Jaha. Så att det nyaste är från 1500, sen finns det något 1600. It's the end of the visit in Karleby, and Lars gets the thumbs up from the local historian. Jaha, men det är ju ett bra projekt. Och så otroligt intressant. Ja. Speciellt då den här research-delen. Så det är ju roligt att träffa människor. Så. Ja. Det var det. Och det här ska bli en bestseller förstås. Det här ska bli en bestseller. Yes, who knows? It might well be. With his meticulous research and eye for detail, Lars has written a novel that will no doubt deepen our understanding of the town's colourful past.